anledning till att uppmärksamhetsstörningar i plugget har ökat är förmodligen det att särskilt under 90-talskrisen så sjönk ju lärartätheten, men skolan försämrades i massa avseenden. Jag menar, det är klart att det blir fler då som får skolsvårigheter och medicinerar vi då bort problemet, säger att fler och fler ska så att säga, ha individuella diagnoser av medicinering och så vidare, så blir det naturligtvis en farlig väg att gå. Men jag efterlyser liksom en mer balanserad debatt liksom, om det här. Inte att vi liksom ska sätta oss i ett skyttegravskrig. Finns ADHD kontra finns inte ADHD. Och jag tror ett annat område där man har den här enorma spridningseffekten, det är ju depression. Där har ju publicerats, där kan man ju konstatera att läser man de här diagnostiska manualerna, DSM-3, DSM-4, och nu ska vi komma DSM-5 och sånt där, alltså de här som är ju riktningsgivande för hur man sätter psykiatrisk diagnos, så är det ju ingen tvekan om att depressionsdiagnosen har så att säga förändrats under årens lopp. Men när jag jobbade som psykiater på 60- och 70-talet betecknades som depression. Alltså det är ett mycket bredare begrepp idag. Och som då väldigt ofta idag leder till att man långtidsmedicinerar folk med sådana här antidepressiva. Där kan man möjligen göra den reflektionen att det är klart att jag är säkert övertygad om att den här medicineringen är jättebra om det gäller djupa depression. Men den är inte belagd någon effekt av den när det gäller lindriga depressioner. Och där kan man ju till och med säga då att däremot så är det så mycket sannolikt att all sån här långtidsmedicinering med väldigt potenta mediciner ger förmodligen en hel del biverkningar. Vilket jag tycker inte man tar tillräckligt stor hänsyn. Jag tänkte, hur får man till stånd förändring när Stockholm ska regera över vad vi ska tycka, även här i Norrland. Och jag tänker den här kraftiga försämringen för ungdomssituationen framför allt. Ja. Liksom, när ska vi säga stopp? Det tycker jag är en bra fråga. Jag tycker vi ska säga stopp. Snarast. Men snarast. Nej, men det är ju det som hela politiken handlar om. Det finns liksom klara belägg för så många. Nej, men jag tror uppriktigt sagt att man har gått för långt. Jag tror det är bra att ha ett internationellt perspektiv. Så man kan säga att det här med jag tog avsiktligt upp det här med nyliberalismen. Så man kan säga att nyliberalismen är nog mer populär i Sverige idag än vad den är i den internationella politiska debatten. Den internationella politiska debatten kännetecknas ju av att man ifrågasätter de här teorierna i större utsträckning. Särskilt efter finanskrisen 2008. Det är ju bara i Sverige vi liksom sitter kvar vid det gamla och vi har en regering som, även om de säger att de företräder någon slags välfärdslinje, själva verket är det den regeringen i historien som mest systematiskt har torpederat den svenska välfärden och ökat ojämlikheten i det här landet. Mycket medvetet egentligen. Även om språkbruket, retoriken ser lite annorlunda. Ja, jag hade en fråga. När du tog igenom hälsans sociala bestämningsfaktorer där så var primärvård och barnavårdscentraler med. Och ja, jag kan gå runt och få lite känsla i magen när man stänger vårdcentralen. Alltså, du sa någonting om att det spelar ingen roll hur mycket pengar man har på sina vårdcentraler. Det var mer tillgängligt. Ja, på vårdcentralen drar det med pengar. Alltså, det spelar inte så stor roll. Alltså om man jämför olika länders sjukvårdsutgifter ska jag säga. Och deras folkhälsa så finns det, om vi jämför industriländer så finns det inget samband alls. Det är inte så att mer investeringar i sjukvård på den nivån verkar ge några utbyte. Det innebär naturligtvis inte någon försvar av att man ska använda pengarna på ett vettigt sätt inom sjukvården. Självklart så kan man använda dem mer eller mindre vettigt. Men jag skulle vilja säga att om vi tittar på evidensen, vad har en påvisbar betydelse för folkhälsan, så är det nog egentligen bara när det gäller primärvård man kan se alltså en sån här evidens.
Det innebär ju inte att hjärttransplantationer och sånt har naturligtvis positiv betydelse för enskilda individer, men de ger inga folkhälsoeffekter. Alltså för de medicinska effekterna är för små för att de egentligen ska ha några större. Det är ju det som är problemet. Man kan säga att, och det är ju liksom sjukvårdens dilemma idag. Alltså det är ju väldigt svårt. Det har ju gjorts mycket sådana här försök att spekulera eller diskutera hur mycket av hälsoförbättringar under 1900-talet berodde på medicinska framsteg och hur mycket berodde på sociala förändringar. De vanligaste teorierna, man kan säga att medellivslängden mellan 1900 och 2000 ökade med ungefär 30 år. Den mest vanliga hypotesen, eller en studie som ofta citeras, menar att ungefär 5 av de här åren berodde på medicinska framsteg. Resten berodde på sociala förändringar. Jag vet inte, det går naturligtvis inte att säga sådana här exakta siffror, men det ger en viss bild av proportionerna. Alltså de sociala förändringarna är så mycket mer betydelsefulla för hälsan. Man kan säga att den största hälsoinsatsen, brukar jag säga, under 1900-talet egentligen i Sverige, det var motboken, som faktiskt en av de få samhällsförändringar, reformer om massa ransonerad spriten mellan 1917 och 1955, som faktiskt är en av de få så att säga, åtgärder som man faktiskt kan avläsa i dödlighetsstatistiken. Det visar sig att självmordsdödligheten, dödligheten i våld, olycksfall och sådana här saker alltså sjönk dramatiskt när man införde motboken och steg lika dramatiskt även när man tog bort motboken. Alltså, det är en av de få naturliga experiment vi gjort på folk. Jag brukar säga att det är egentligen 2 samhällsinterventioner som har sådana här haft makrobetydelse för den svenska folkhälsan. Det ena var smittkoppsvaccineringen på 1800-talet och det andra var motboken mellan 1917 och 1945. Annars är det väldigt svårt alltså att hitta några enskilda insatser som har haft några mätbara effekter, alltså statistiskt mätbara effekter på folkhälsan. Det utesluter inte att annat kan ha några effekter, men då har de varit mer långsiktiga och mer smygande. Jag har en fråga. Jag vet inte hur jag läste i en SBU-rapport om ungdomars ohälsa, alltså psykisk ohälsa och stress som kom, jag tror att den var 2008. Och där stod det att regeringen då hade satt upp riktlinjer för sjukvårdskostnader i form av att det var först prioriterat för alltså sjukdomar som hade dödlig utkomst, sen för preventiv vård och sen i tredje hand för mindre problematiskt. Har det förändrats sedan dess? Nej. Fortfarande? Alltså det intressanta är att det här är en statlig utredning som gjordes på 90-talet, prioriteringskommittén. Och dess resultat hamnade så småningom på riksdagen, och riksdagen fattade faktiskt ett beslut om prioriteringar. Och de prioriteringarna är precis som du säger, alltså att första hade naturligtvis livshotande och dödliga sjukdomar, men sen prioriterar man också då prevention väldigt högt. Va? Och det har varit en debatt, va? Men det här lagen om vårdval och vårdvalssystem innebär det inte att man så att säga går ifrån de här prioriteringsreglerna. Jag tycker ju alldeles uppenbart att man gör det i praktiken genom att slussa in pengar alltså i praktiken till vård av jämförelsevis friska människor genom att med Stockholm till exempel de här vårdcentralerna får inte ett öre för förebyggande verksamhet. Det finns ju överhuvudtaget med ersättningssystem, vilket ju egentligen tycker jag strider väldigt klart mot de här grundläggande prioriteringsreglerna. Hur går debatten som förklarar att det inte strider mot dem? Ja, det går att här gäller det att stärka vårdkonsumenternas ställning på marknaden. Va? Det är så man pratar om. Man pratar inte om prioriterade, man pratar om att efterfråga vårdkonsumenterna ska verkligen kunna visa sin konsumentmakt på sjukvårdsmarknaden så att de ska få vad de vill ha. Alltså. Så det beslutet som togs där på 90-talet det finns, det har tagits, men
Så många beslut, jag menar, det tas väldigt många. Jag menar, FN har skrivit på FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna också, där man då prioriterar hälsan så högt. Det följer man inte heller. Alltså. Det är tyvärr så. Alltså. Så att, jag menar, nej, du har uppfattat saken alldeles rätt. Jag menar, retoriken, tyvärr alltså, det ökar ju politikerföraktet på sitt i samhället. Va? Man har en politisk retorik där man liksom säger att man är det nya arbetarpartiet som liksom står fast i välfärdssamhällets grundvalar och så vidare. Så får man egentligen en helt annan politik. Och det är klart att gör man på det sättet så bidrar man till att skapa ett väldigt politikerförakt. Jag har en fråga. Jag har tänkt sånt där, men du håller mycket. Men vad tycker du när man snackar med folk i det sociala lilla samhällsuppdraget? Vad är det för argument som brukar funka för att få folk att tänka vad haja till? Alltså, jag tror att det argument som trots allt är en kärnargument i folkhälsoarbetet är att det är oerhört mycket bättre att förebygga än att ingripa efterhand. Och är det så att problem skapas av arbetslöshet, skapas av ojämlikhet så vidare, så är det faktiskt bättre att angripa problemen i källan än att så att säga behandla symptomen i efterhand. Det är klart att det kan vara svårare att så att säga när det gäller sådana här sociala sammanhang och så vidare och se de här orsakssammanhangen. Men det kräver naturligtvis kunskaper, det kräver naturligtvis pedagogik. Va? Men jag tror inte man ska förtröttas i det här avseendet. Jag brukar säga att människors upplysta förnuft är så att säga folkhälsoarbetets bästa vän. Jag menar, kirurger kan ju överleva på att de gör spektakulära ingrepp. Man kan säga det att jag brukar göra den här jämförelsen, nu skrev jag inte trafiksäkerhetsarbetet, folkhälsoarbetets kärna, men det är ganska pedagogiskt. Va? Så den som opererar trafikskadade och kanske räddar någon till livet blir ju sett som en hjälte. Va? Men den kommunpolitiker eller vad det nu är som sätter upp en hastighetsbegränsningsskylt eller liknande som kanske räddar betydligt fler människor blir ju inte särskilt populär. Det är ju folkhälsoarbetets förbannelse. Att vi räddar väldigt många människor till livet, men jag menar, vi vet ju inte vilka de är. Va? Och därför kan inte just de känna sig särskilt tacksamma som patienterna. Den här kirurgen är ju förmodligen jätteglad och de andra är jätteglada att det bara överlever. Men de där dödsfallen vi har förebyggt, de vet ju inte om att de har blivit förebyggda. Det är vår förbannelse. Men trots allt, va? Alltså, man ska inte underskatta människors intelligens. Alltså, får man de här sammanhangen klart för sig så tror jag att de allra flesta människor i vårt samhälle tycker det är vettigt med prevention. Alltså, och jobba på ett förebyggande sätt. Ja, om det inte är några fler frågor så får ni gärna komma ner och fråga om ni något ni vill ställa i helklass, eller få kontakt med Ida, Lasse och Anton då. Så tack för idag.